kanske går det dåligt. Men ingen kommer stoppa mig och kicka över råbitar. Då far runt i Barbergs stad till jag är hemma. Knackar på sig, sätter mig och rockar femma med planer. Har tagit över stan med staden. Ja, den döver snart. För staden har planer att döda barn. Med feta nyl är bara döda kvar. Och röda val ser vi aldrig mer. För de blåa de pissar på alla er. Moderaterna pissar på gatusoldaterna som sliter för sitt barn och sin bas här på gatorna. Vad fan ska man göra när pengarna är slut? Om man inte pallar jobba för man mår som ett djur. Plus att man måste akta sig för någon som kallas ut. Och gör man inte som man vill så blir man kastad i en bur. Livet är sjukt för dig och mig och du. Så sitter du under jord och inte kommer ut. Med skulder och bidrag, funkar som ett bidrag. Pengarna är slut och man bundar för en skitsak. Alkohol som bensin, för att orka gå amfetamin. Men när du går där på vägen så kommer du till världen. Det ringer vissa vägar där du ska ha kläder. Och så det kan gå när du ligger på botten. Så lyssna på skotten som skjuts i en slut. Så det är nu som alla ballar ut. För ingen pallar sitta i sytens kalla bur. Det är så vi vill ha det i fredliga Sverige. En sutt, en öl. Om folket får välja det smuts och död. Om staten får fälla er. Men jag säger skatt på hass och låt oss sälja det. Det är nu som vi höjer våra armar. För de som inte har samma rätt som alla andra. För pundar den rätt i vårt samhälle när. Men vi pundar den bättre i skams eller när. För det är saker som gör att man tar en drog. Men alla tar en drog så vad fan är det då? Så gör att man kan säga att jag inte får. Bara för att namnet var fel på denna drog. Nikotin går bra, alkohol går bra. Kaffe går bra varenda jävla dag. Så det handlar inte om vad som är farligt. Det handlar om hur mycket pengar som blir statligt. Det är sjukt när man tänker på det. Det är 90% i vårt land som inte tänker på det. Det är 10% i vårt land som inte orkar. När lagarna ändras ska tårarna torka. Vad är rätt? Och vad är fel? Ingen verkar se men de bestämmer det. Vad är snett? Ingen ser. Jag gråter när jag ser mina grabbar falla ner. Vad är rätt? Och vad är fel? Ingen verkar se men de bestämmer det. Vad är snett? Ingen ser. Jag gråter när jag ser mina grabbar falla ner. Vi har många utmaningar i vårt land. Nej, Marie, får jag, det är ju en dubbelmoral. Vi använder oss av alkohol. Vi säljer alkohol som är otroligt skadligt. Hur kan du försvara det när du är så benhård på det här? Ja, vi vet att narkotika är mycket farligt. Jo, men alkohol är ju otroligt allt farligt. Och du säljer alkohol i staden? Ja, fast vi har en ålderskontroll och vi har också väldigt mycket att drogförebyggande. Men det kan du väl ha här också? Men vi måste upprätthålla nolltoleransen därför att skadeverkningar av narkotiska produkter är så mycket farligare. Och vi lägger idag narkotika på riksdagens bord. Vi fick en där vi antar... Men lite dubbelmoral är det, det måste du hålla med om. Ja, det är det. Nej, det är inte dubbelmoral. Nej, det är inte dubbelmoral. Nej, det är inte dubbelmoral.